Hur går det med det egentligen? Blir det något idag? Ja, nu är det andra natten som de har suttit hela natten och förhandlat, och det har ju hårdnat ordentligt här på slutet. Det har varit ett otroligt positiv stämning under hela det här klimattoppmötet som har pågått i 2 veckor. Men nu är man ju nere på de riktigt svåra frågorna, så att, det är inte klart än. Ja, ett av de avgörande punkterna för jordens framtid, det handlar ju om vilken nivå man bestämmer sig för att tillåta när det gäller temperaturhöjningar. Var kommer det att hamna någonstans, tror du? Ja, det har man tidigare talat om är att jordens temperatur ska hållas under 2 grader, vilket åtgärderna i det här avtalet räcker ju inte för det, då är vi uppe i 3. Men målsättningen som man talar om har ju varit 2 grader, och det var ju tveksamt om man skulle nå fram ens till det. Men i det sista utkastet så står det faktiskt att den ska hållas under 2 grader och så snart som möjligt under 1,5 grad, vilket är något som de här små östaterna i Stilla havet som riskerar att översvämmas har drivit på oerhört hårt för. Så att verkar det finnas med en målsättning om 1,5 grad i avtalet, och det är i så fall ett stort steg framåt för de här länderna. Ja, en annan svårighet, det är prislappen på det hela. Det finns ju en sån, och vem som ska betala för kostnaderna för temperatursänkningen. Och det är svårt att komma överens om förstås. Ja, det är jättesvårt att komma överens om, för det är så att många fattiga länder, de har ju inte resurser för att klara omställning till teknologi och så vidare. Det är också de som drabbas hårdast av klimatförändringarna och behöver mycket stöd för att, så att säga, överleva effekterna som inte går att undvika. Och där har det varit väldigt svårt. De vill ju naturligtvis att de rika länderna ska betala mer. Nu finns det med en siffra på 100 miljarder om året som någon slags golv som de rika länderna ska betala. Det har man lovat redan tidigare och inte levt upp till, men siffran finns i alla fall kvar där, och det står också att den ska höjas efterhand. Men det är ganska lite siffror i det här avtalsförslaget. Mm. När det gäller kraven då som ställs på samtliga länder, kommer de att vara unisona? Ja, det är ju kanske den allra svåraste frågan faktiskt. Ska man kräva lika stora åtgärder och lika stora utsläppsminskningar även av fattiga länder? Eller ska man ha så att säga 2 spår att gå på? Och där är det fortfarande väldigt olika meningar. Det är länder som till exempel... Idag så ställs ju inga krav på utvecklingsländer, men hur ska man räkna länder som Malaysia till exempel, som var fattigt för 20 år sedan men som nu är väldigt rikt. Så att, men där är Kina och Malaysia och andra länder väldigt hårt emot. Indien också säger att det går inte att de rika länderna bara skiftar ansvaret över till de här länderna som fortfarande är i tidigare stadium. Tack för det, Elisabeth.